Men jag, personligen tror jag inte att det skulle kunna skilja, för jag tror att det är så nära förknippat med fyra frågor. Ja, och det här Fabi pratade om, det här med nära, liksom, att vara förknippat med religionen, det menar han också ska gälla för det här med huvudduk. I Sverige så är det ju många kvinnor då som bär huvudduk. Internationellt så ser man att i vissa länder har man infört förbud.